ses yapın abi sen. Alın diyor. Johan, va? Vad är det här? Vad är det? Ja, vad är det den där? Jag sa till dig att det är inom 3 dagar du ska göra färdig med den, men du är redan en vecka. Vad fan har du gjort där? Alltså, jag tyckte att om vi fortsatte lite fortare... Ja, men vadå fortsätta? Du har lovat mig 3 veckor. Va? Alltså... Vill du fortsätta här? Eller vill du inte? Svara på min fråga då. Ja... Jag ber om ursäkt. Ja, bra, bra. Jag behöver inte mer förklaring, men du ska ju göra färdigt inom en vecka. Jan Larsson, jag tar det här. Jag kör. Lola, jag hoppas att jag ska göra det här. Ha, ha, ha. Jan Larsson. Hur gick experimentet igår? Ganska bra. Jag tror att vi blir klara snart i tid. Fint. Jag går och kollar till mössen då. Jalla, kör.